Nu ska ni få ett supertips. Hemgjord ricotta, alltså italiensk färskost. Häng med. Vi har en liten mjölk. Den gick ut igår. Men det går jättebra att koka färskost på detta. Vi kommer tillsätta grädde för att öka upp fettman. Du kan dra igång den på hög värme. Var med och rör lite i mjölken så den inte fastnar i botten. Då sänker vi värmen så den bara får sjuda. Nu går vi in med vår vinäger. Vinägen gör att mjölken och grädden koagulerar, alltså spricker upp kan man säga, så att fettet separeras från vätskan. Du kommer börja se när osten har separerats på botten och börjat sätta sig. Då är det dags att sila av. När du gör en liten mängd ost går det rätt fort, mellan 2-5 minuter tills vi låter det rinna av. Osten håller upp till 2 veckor i en ren försluten burk. Jag kommer toppa med lite flingsalt, svartpeppar och en örtolja. Men där har vi den, det var ju inte svårare än så. Hemgjord ricotta kommer bli jättegott med bröd det här.